Just nu slänger jag skåp, byråer, sånt som också har stått länge då, som man vill bli av med. Så håller jag på att renovera en lägenhet, garderober, el, metall som man då ska sortera här va. Sen är det ju trevligt att de har återskänkningsstationer också. Det är en sån här klassisk sak att man liksom, man kan inte bli av med grejen och så vill man inte slänga den. Jag tycker att det är väldigt bra. Det är väldigt trevligt att man kan slänga det mesta här. Ja, det här är ju superbra att ni kommer och ställer upp. Ordnar så att vi kan städa våra lägenheter och våra förråd i källaren. Det är perfekt. Jättebra. Nära och bra. Alltid. Det är enklare.